tänkte vi skulle prata lite grann om takluckor idag. De flesta hus som byggs idag har luckan på insidan. Oftast på bottenvåningen, för de flesta hus är ju enplansvillor. Jag tycker det finns tre nackdelar med att placera luckan på insidan av huset än utsidan av huset. Dels så kommer antagligen lite energi läcka upp inifrån huset om man har luckan på insidan. Så ur energisynpunkt inte så bra. Och sen när man har lucka på insidan så vill man gärna kanske ha lite förråd på vinden, som jag tycker själv är personligen inte bra. På grund av att man kanske är upp och hämtar lite saker ibland på vinden. Och då öppnar man luckan och då blir det automatiskt lite korsdrag i kåken. Och då kommer oftast lite isolering ner i inomhusmiljön. Och det är ju inget bra när man har små barn kanske i närheten. Och sen är det väl även ur en tredje synpunkt lite estetiskt. Kanske inte är så snyggt att ha en trapplucka alldeles innanför entréndörren. Så i det här fallet har jag hellre valt att sätta min lucka på utsidan av huset. Det enda syftet med lucka egentligen är ju att man ska komma in och kunna inspektera vinden. Och sen nummer två, det är om man har ett ventilationsaggregat på vinden, precis som jag har monterat in här inne då. Så, och sen luckan har ju ingen kontakt med inomhusmiljön, så om tjuvarna vill bryta sig in här så kommer de ju bara ner till ner på vinden. Och det är kanske inte så vidare roligt för en tjuv. Och sen när man har en lucka här på vinden, då kan det vara bra att ha en trapp ner. Och sen helst en liten strömbrytare där man kommer ner. För oftast är det ju ganska mörkt på en vind. Och sen så jag brukar alltid nämna att jag har en bra plåtslagare. Han har även den här gången gjort ett väldigt bra arbete. Det är nästan som att stänga dörren på Mercedes-Benz. Så om man vill ha en lucka på utsidan som jag föredrar, då ska det se ut så här. Det ska vara en plåt ut på taket här. En 15 cm ungefär. Man kan även ta lite mer om man vill. Och sen om luckan är i närheten av nocken, så då kan man ha en plåt ända upp under nockpannan. Men i det här fallet så tyckte jag personligen att det var lite snyggare att ha någon två pannrader ovanför. Så ja, som jag brukar säga, ingen burk utan ett riktigt bra lock.